kanske jag kan avkräva ett löfte av dig, Erik, samtidigt. De här flickan och pojken som var framme här, om de vinner om 10 år så bjuder du på middag hemma i ditt hus som ligger grann till anläggningen. Jag bjuder på middag på er och era föräldrar den dagen. Vi är jättevälkomna. Erik heter jag. Det vet ni det. Ja, det är bra. Jag såg att några videofilmer så vi har ett dokumenterat också. Då ska vi bli lite formella. Nu är det dags för bandklippning. Jag skulle vilja innan vi klipper bandet att vi alla reser oss upp. Och efter att Erik har klippt bland bandet så följer nationalsången. Varsågod. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord, du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig vänaste land upp på jord, din sol, din himmel, dina änder gröna. Med detta så är Kalle Anka Cup 2009 invigd. Vi hälsar er välkomna till Driva. Matcherna börjar klockan 9 imorgon och pågår hela veckan fram till fredag då finalpassen spelas. Det kommer finnas aktiviteter för stora och för små. SCB arrangerar föreläsningar under veckan. Det kommer finnas godis, regna. Jag vet inte allt som ska finnas. Någonting som passar allihopa. Vi avslutar med toner av Kalle Anka själv och vi tittar på den svenska flaggan medan våra lag togar ut. Tack så mycket och ge våra deltagare en extra stor varm applåd. Du kan alltid